Hejsan! Det här är vi. Vi älskar vårt jobb och att skapa en bättre idrott för er. Vi representerar många organisationer samtidigt som vi är medlemmar i många internationella organ. Den här filmen ska ge en bild över hur våra organisationer är uppbyggda och hur allting hänger ihop. Här är ett av våra tre ben. Parasport Sverige är ett av 71 specialidrottsförbund som ingår i Riksidrottsförbundet. Vi arbetar på regional och lokal nivå runt om i Sverige och organiserar idrott för personer med synnedsättning, rörelsenedsättning och intellektuell funktionsnedsättning inom era olika idrotter. Dessa idrotter organiseras i sin tur av varsin idrottskommitté. För de idrotter som har landslag finns också en stab med förbundskapten och ledare. Vi har dessutom en medicinsk kommitté som i linje med nationella och internationella direktiv jobbar med klassning, antidopning, forskning, medicinsk rådgivning och utbildning inom parasportmedicin. Utöver allt det här fungerar Parasport Sverige också som ett kunskapscenter gällande parasportfrågor från övriga idrottssverige. Vi är också Sveriges paralympiska kommitté som står under den internationella paralympiska kommittén. Av de 71 specialidrottsförbunden där Parasport Sverige är ett, är 6 vinter- och 23 sommaridrotter med i Paralympics. Under och inför spelen är det Sveriges paralympiska kommitté som ansvarar för de här 29 idrotterna. Sveriges paralympiska kommitté, SPK, är den svenska idrottsrörelsens högsta instans i paralympiska frågor. SPKs uppgift är att utveckla och värna den paralympiska rörelsen i Sverige, vilket innebär att vi bland annat organiserar och genomför Sveriges deltagande i Paralympics, beslutar om aktiva och ledares deltagande i Paralympics, förbereder för deltagande i Paralympics och bidrar till utveckling av elitidrotten. Förutom dessa två delar är vi också Special Olympics Sverige, med syftet att varje dag, året runt, erbjuda breddidrott och aktiviteter för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Den här verksamheten är en del av världens största breddidrottsorganisation, Special Olympics International, som har över 5 miljoner aktiva idrottare. I Sverige finns totalt över 10 000 aktiva över hela landet. Vi tror på att idrott är den bästa vägen till ett inkluderande och hälsosamt samhälle. Därför arbetar vi dagligen med rekrytering, utbildning och satsningar i skolor som Special Olympics School Days. Allt för att få fler att gå från ett stillasittande till aktivt liv. Vi anordnar också Special Olympics-klassiken, nationella tävlingar och deltar i Special Olympics World Games, som är världens största breddidrottstävling. Vår vision är att skapa bättre idrott för er. Tillsammans skapar vi de bästa möjliga förutsättningarna för personer med funktionsnedsättning att idrotta och vara fysiskt aktiva. Det är det här som är vi.